Ejo, välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrem igen. Jag ska gå igenom index. Elevernas favorit och lärarnas favorit också. Ja, det är lite ironiskt där. Det är inte många som gillar index, inte många elever. Det är svårt för lärare också därför att det är inte många elever som tycker om det, så det var lite ironiskt där. Men om du gillar förändringsfaktor eller om du har förstått den, det är den som egentligen handlar om. Alltså vi ska jämföra två olika årtal. Ska se här. Så här, en index är det aktuella årets, kommer du ihåg, nypris. Och det är basårets värde, gammal pris. Okej? Så det här är vår gammalpris och alla andra är nypris. Okay? Så till exempel nu då, om vi tänker på 2008, 2006, så har vi 22.00, dividerat med basårets värde, där är 25.00. Så har vi 0, 88 och vi skulle skriva den till heltal. Om vi multiplicerar den med 100 så får vi 88. 88. Okej. Det är vår index där som du ser där, 88. Om vi tänker på 2010 så är det 4000 dividerat med 2500. Därför är det vår gammalpris hela tiden. Så tänk på basåret som gammalt pris, så kan du se den. Så om jag skulle dividera den, 40 dividerat med 25, så har jag 1,6. 1,6. Och det är ju 160 om jag ska multiplicera med 100. Det tänker jag på 100, gånger 100%, men ta bort vad heter den? Ett tecken. Procenttecken. Okej, okay. Nu går vi vidare här. Några exempel här. Till exempel här. Tabellen visar prisindex för en tågresa. Du ser här att det finns olika år. Det här är vår basår. Basår. Det är också som vi kallar gammalt värde eller gammalt pris. Jag ska ändra den. Där kanske det inte är pris vi pratar om. Gammalt pris. Gammalt värde. Så allt annat är nytt värde. Så vad är basåret? Då är det 2007 är basåret. Okay. Och sen med hur många procent steg priset från 2007 till 2009? Så om du tittar från 2007, det är 100% till 2009, blev det 135. Så blev det i A är det 2007, det står i din bok. I B är det ju 135 minus 100, då är det 35. Då är steg 35%. Och B, vad kostade tågresan år 2009? Om den kostade 500 kronor år 2007. Så 100% kostade 500 kronor. Vilket år är det? 2007. Så hur mycket kostar 2009? Den har ökat med 2009. Den har ökat 35. Så har vi 500 multiplicerat med 1,35. Därför att vi kan inte multiplicera med 135. Det är ju procent. Tänk på den att det är en procent. Så vi måste dividera det med 100. Det går bra också att du skriver 135 dividerat med 100. Så det går också. Så 135 dividerat med multiplicerat med 5. Så har vi 675 kronor. Okej, det här är vårt C nu. Och sen D står där. Med hur många procent steg priset från 2009 till 2010? Så den här vi pratar om nu. Så vi måste titta på nya, om vi tittar på den här som nypris, om vi tittar på den här som är gammalt pris nu då, så har vi 143 genom 135.
Så får vi, eller tar du skillnaden mellan dem, det är också okej. Så 143 dividerar med 135. Så får du 1,059. 1,059 eller 1,06. Det betyder att den steg med 6%. Okej. Du kan göra också, du kan ta skillnaden mellan dessa. Okej. Så tar du 143, subtraherar med 135, dividerar med det gamla 135. Det är också okej att göra så. Så 143, subtraherar med 135. Och det är 8, dividerar med 135. Så får vi 0,059. 0,059 eller 0,06. Och det är också 6%. Det är upp till dig hur du gör. Okej? Okay? Och då tittar vi på en annan. Jo, det står 597, varför det kom den också. Jag brukar inte ge den. Det står där, du har ju år och sen du har pris. Du har ingen indextal. Beräkna index för år 2007 om år 2004 är basår. Så den här är vår gamla pris, om man säger så. Och 2007 är vår ny pris. Så i ANU vi ska göra 131 000 dividera med 94 000. Är det taldoskillnaden mellan dem? Det är också okej. Okay. Okay. Jag ska göra det också. Så har vi 131. Är det 131? Jo. Dividera med 94. Så får vi 1,39. 1,39. Så det betyder att den har ökat med 39%. Vill ni inte göra på det här sättet så får vi 131 000. Så tar jag 94 000. Dividera med 94 000. Så om vi skulle räkna den. Så får vi 131 subtraherar med 94, dividerar med 94. Så får vi 0,39 också. 0,39 och det är 39%. Och vi tittar på B. Hur stor var den procentuella prisändringen från år 2007 till 2004 till 2007? Beräkna index. Ah, ja, förlåt. Det här är ju B som jag har räknat med. Hur stor var den procentuella prisändringen från år 2004 till 2007? Men i A, beräkna prisindex för år 2007 om år 2004 är basår. Så har vi den här nu. 131 000 dividerat med 94 000. Så är det 1,39 och index blir 139. Det är ju indexet. Okej. Okay. C. Vilket index får år 2010 om 2007 är basåret? Så vi ska ändra den nu. Ändras. Den här är basåret, nu är ju gammalt värde. Och den nya värde är den. 2010. Så index igen, så har vi 157 600. Dividerar med 131 000. Så 157 600. Dividerar med 131 000. Så har vi 1,20 eller 120. Okay. Hur stor var den procentuella prisändringen från år 2001 till 2010? Så om vi ska ta bort den igen. Där. Så har vi 2001. 2001. Där är 2001. Det är vårt gamla värde. Och 2010 är det vårt ny värde. Så tar vi skillnaden dem eller
kan vi göra som vi har gjort hittills. Jag ska göra först ny värde, dividera med gammalt värde. Jag ska göra det på det här sättet först. Så 157 600 dividerar med 70 000. En till. Så. 70 000. 70 000, ja. Så 1576, 1576 dividerar med 700. Så har vi 2,25. 2,25. Det betyder att den har ökat med 125%. Alltså från 100 till 225. Den har ökat med 125%. Om ni gör den som ni brukar göra så tar vi skillnaden. 157 600 subtraherar med 70 000. Dividerar med 70 000. Så får vi 76. 1576. 00. Subtraherar med 70 000. Dividerar med 70 000. Så fick jag 1,25 eller 125%. Så är det. Ska man göra med index. Jag hoppas att du har lärt dig lite. Som sagt, det är inte det bästa avsnitt för många elever i alla fall. Men prova dessa 5093 till 5097. Och det hittar du dem i 128, sidan 128, 129. Och sen välkommen till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då.